Kallt om händerna med alltså. Ja, back at it. Back at the garage. Albin var så gullig och beställde hem såna här för mig. Han tyckte jag behövde dem. Nej, men tanken är att vi ska svetsa dit dem här idag. Förra gången så kapade vi ur i motorutrymmet. Onödig och rostig plåt. Och vi ska slipa i ordning lite och montera dem här, tänkte jag. Så det blir en liten timelapse på när vi gör det. Så först ska vi bara rensa bort lite och sen är det nog dags att slipa och svetsa. Jag vill bara komma till det roliga med det här bilbygget alltså. Det är så här, det ligger breddningskit och framskärmar och allting liksom. Det är dit man vill. Fuck, jag har ingen diff att lyfta i. Men jag behöver bara lyfta fram egentligen, va? Ja. What the fuck? Think it's pretty fast. Alltså, va? Tänk om man har åkt ut och testat med den här. This is why. Fan. Ja, om coilovern är så där, då vet du fan hur resten av skiten är. Men det är upp till bevis nu. Det får bära eller brista. Ja, det verkar bära. What about them days? Maybe I don't change from the polar night. Yeah. I'm the only one, like the setting sun, like the final day of autumn before winter comes. But I'm never done, I'll be on the run, looking at me dumb, but I go and make it back. They don't wanna save back, I will always stay intact, never crack, but you know I gotta break away, never gonna fade away, always try to stay awake, make it fun when I play the game. Baby talking like I don't know where I am, I'll be on my own and you know I don't need a plan. I don't feel like anything I do is out of hand. I've been through a lot and I learned everything I can. They be looking but I'm never found, going where I'm not allowed. When in doubt, I do everything to take it slow. I know we can take it toll, I don't wanna pay it though. If I want, then I make it so. Lately I feel like nobody understands. They be talking to me but I just don't give a damn. Cause I'll never follow you. Yeah, I'll never follow you. Only looking up, like a flower bud, like a tree that doesn't feel like it is tall enough. I keep climbing up, I don't wanna jump, don't believe in love, but I gotta take a chance. I'm the only one who can, may not even have a plan, but I go and I do my best to make it through. I can never follow you, I would rather be recluse. Make it simple when it's time to choose. Baby talking like I don't know where I am, I'll be on my own and you know I don't need a plan. I don't feel like anything I do is out of hand. I've been through a lot and now Nu har vi hållit på en del. Jag har slipat och rostlaget. Och ska svetsa dit förstärkningen med. Väntar bara på att Albin ska vara klar med sin svets. Skönt att vara tillbaka i garaget. Dags att bonka och svetsa lite till. Va? Jag pratar med kamera. Nej men jag kollar lite på YouTube-studio här. 62 prenumeranter.
Tack. Fan, det har gått ganska fort ändå. Jättekul att ni gillar det jag gör. Jag tycker definitivt att att det är kul att ni är väldigt med i videon, eller vad man säger. Ni kommenterar, gillar och ja, men så. Jag sätter dit sista delen på försäkringen nu. Tänkte jag. Bara ta upp det här. Been this way by myself. Living like a single cell. I don't wanna get impaled. I know walking by the lake, in the shade. Looking but you cannot find, like a day. I don't mind running out, running fade. I don't care, I don't mind, cause I'm great. Baby you don't know. Talking like a bozo. Evidently promo. Reaching for the photos. I've been through a lot of shit, never quit. Get me on a running train, I don't sit. Looking back far away, never miss. I don't woken, I don't mind, out in bliss. Baby you don't know. Talking like a no-go. Evidently no hope. Working for a... Hejsan. Jag har säkert inte i fokus ens, men igår gjorde jag den här, som ni inte ens ser. Den delen. Så jag ska slipa i ordning den och tanken är att svetsa dit den här idag. Och vi ska rostlaga först lite och sen svetsa dit den. Men börjar med att slipa den här och that's what we do now. Pray. This is how it goes. Yeah. Hey, I be up on top lurking. Got no job but it's working. Got no love but it's worth it. I don't wanna be a servant, sitting on top observing, looking at people swerving. I don't wanna make them nervous, living above the surface. Come back down when they caught me, press me down like a copy, swinging on me like Rocky. None of that shit gon' stop me. Living on top, I'm scary. I know I make them wary, harmless like a canary, but they just want me buried. They don't want me to get over, so I keep on going colder. I don't pray, but my hands up on my shoulder. I'm just bracing so it won't hurt. Looking around, I see nobody that's friendly. Took so many insults, they cannot offend me. I fought back, but I don't think that really helped me. Took one swing, that's plenty. Cause I know nobody's watching my back. Talking about me and they twisting the facts. I know they're waiting for me to attack. Looking below and I see all the traps, but I stay out the spotlight. Walking on top the fault line. Jag kom på att man kan faktiskt använda de här skiten. Gör allting lite lättare, eller på att säga. Jag får spänna fast någon annanstans, alltså, typ i bilen eller? Ja, jag får spänna fast den i bilen. Det är gött om man inte har någon annan arbetsbänk liksom, men kreativt ändå. Så, kör vi. Hassa, kolla vad grymt det passar här. Så nu blir det att svetsa där. Alltså jag är inte bra på att svetsa, men Albin, jag frågar honom, hur vet jag liksom om det är för varmt? Om jag ska justera? Nej, det hör jag. Hur fan ska jag höra om det är för varmt eller för kallt eller för dålig jord eller för mycket gas eller? How the fuck should I know? Whoop. Hej. Jag tänkte så här. Oj jävlar vad fullt det blir. Ja, skitsamma. Jag ska faktiskt sätta mig och ta en cola och en kexchoklad så ska jag fortsätta sen för jag är hungrig.
En kexchoklad. Åh, shit. What a day. Vi får liksom ha underställ här när vi är i garaget. För att det är så jävla kallt. Bilen fixar sig inte oss själv. Ja. Jag ska äta så ska vi fortsätta. Woho! Det här ser betydligt bättre ut än andra sidan. Vilket jag är sjukt glad över. Som fan. Shit, jag har fan inte så mycket gas kvar heller.